Well, hi everyone. I'm going to have my presentation in Swedish because SOC, KOSAM SÖK, is mostly for Swedish institutions. So I hope you bear with me. Så ja, KOSAM SÖK, nationell nod för digitala kulturarvsdata. Vad är detta egentligen? KOSAM SÖK är en teknisk infrastruktur för att underlätta tillgängliggörandet av digitala kulturarvsdata från många olika institutioner. Man säger att KOSAM SÖK är en aggregator som skördar metadata från olika databaser och olika institutioner. Och det innebär att för en användare så slipper man gå till många olika ställen för att hitta information om det man letar efter. Man kan gå till ett enda ställe. Det är alltså en webbtjänst för kulturarvsinstitutioner för att nå ut till en större publik än vad man kanske gör på sin egen hemsida. Visionen med KOSAM SÖK är att data och kulturarvsdata ska bli mer hittbart för en användare. Om du är intresserad av vikingatida svärd så ska du slippa gå till 10 stycken olika databaser på 10 olika hemsidor, utan du ska kunna gå till ett enda ställe. Vi är inte där ännu, men vi är en bra bit på vägen. Harmonisering är ytterligare en av visionerna, och det är att oavsett vilken typ av databas eller vilken databasmodell som du använder i botten så ska man kunna harmonisera data så att det ska bli enklare att söka genom olika databaser. Och ytterligare en aspekt i KOSAM SÖK är att det ska vara en möjlighet att länka ihop data oberoende av vem det är som förvaltar datan. Om det är Museum X eller Museum Y, det spelar ingen roll. KOSAM SÖK började utvecklas redan 2008 och har sedan dess förvaltats av Riksantikvarieämbetet, men givetvis i samverkan med våra fantastiska partners som kommer både med feedback och input med hur vi ska förvalta framåt och med olika förslag på hur vi kan göra saker och ting bättre. Hur fungerar KOSAM SÖK då? I de lila kuberna är de representerade de olika institutionerna i Sverige. Det kan vara arkiv, det kan vara museer, bibliotek, hembygdsföreningar. Deras databaser skördas in till ett gemensamt index i KOSAM SÖK. Och det görs genom en lokal teknisk lösning som är en liten port som man skördar i ett format som heter OAIPMH. I KOSAM SÖK indexeras sedan datan för att det ska bli lättare att söka. Och det är detta som underlättar den här harmoniseringen och hittbarheten. Att få ut data ur KOSAM SÖK så använder man ett API. Och då är det olika format. Det är de här XML, RDF och JSON-LD som man kan anropa det här formatet med. Som en liten del vid sidan om har vi något som vi brukar kalla UGC-hubben. Och UGC står för User Generated Content. Och i den här hubben så kan man skapa länkar mellan objekt i KOSAM SÖK. Och även länkar mellan objekt i KOSAM SÖK och andra resurser utanför. Till exempel Libris, Europeana eller Wikipedia. De här länkarna sparas separat, men det berikar ändå datat som finns i KOSAM SÖK. Idag består KOSAM SÖK av data från 70 enskilda partners. Här ser ni ett urval av dem. Nya institutioner är på väg in och vi arbetar löpande med att få in fler olika partners. Jag tror i dagsläget har vi skickat ut avtal till ett 10-tal olika institutioner som vi väntar på att få avtalet tillbaka från. Det är helt frivilligt att bli en partner i KOSAM SÖK. Och Riksantikvarieämbetet gör detta som en tjänst för att hjälpa institutionerna att tillgängliggöra sina data. Det är helt kostnadsfritt att gå med i KOSAM SÖK, likaväl som det är kostnadsfritt att gå med i Europeana. Det enda man behöver ha täckning för som institution är att man ser till att det finns en sån här teknisk sammankoppling, den här porten, och att man har en löpande förvaltning av sina data.
Idag finns det strax över 8 miljoner objekt i KSAM-sök. En väldigt stor del av dem har bilder och väldigt många har också en geografisk plats till sig. Och det är lite roligt, för varje gång jag har den här presentationen får jag ändra de här siffrorna nu. För att vi, under det senaste året har vi fått in ett tiotal nya institutioner och vissa med väldigt mycket data. Så det är väldigt roligt. Det finns inte bara bilder i KSAM-sök. Vi har ganska mycket olika typer av objekt. Vi har föremål, kulturlämningar, fotografier, dokument, byggnader, ritningar, utställningar, konstverk, ljud, video. Massvis med olika typer av data. Metadata i KSAM-sök är CC0. Det är alltså helt öppet licensierat. Och förra veckan berättade min kollega Marcus om skillnaden mellan metadata och data. Data är själva objektet, det vill säga fotografiet eller den skannade boken. Medan metadata är information om det här objektet. Till exempel när fotografiet togs eller vem det är som är författare. Själva objekten i sig kan ha en annan rättighetsmärkning. Givetvis kan de också vara CC0, det vill säga att man har avsagt sig rättigheterna. Men de rättigheter för objekt som KSAM-sök stödjer är de här som ni ser till höger i bild. Det är dels alla Creative Commons-licenserna. Det är Public Domain och CC0, alltså där det inte finns någon upphovsrätt. Men sen finns det också vissa märkningar som stödjer objekt som fortfarande har upphovsrätt. Så det är helt okej att leverera sån data också. Och den här modellen som vi har för KSAM-sök, det är en delmängd av Europeanas rättighetsmodell. Så de är direkt översättbara till varandra. KSAM-sök är ju egentligen en teknisk infrastruktur som för en vanlig människa kan vara väldigt svårt att se vad det handlar om. Så därför har Riksantikvarieämbetet utvecklat en söktjänst som vi kallar för Kringla. Och det är alltså en titt in i KSAM-sök. Och den ser ut så här. För att data i KSAM-sök ser egentligen ut så här. Och det är inte jättelätt att kanske använda sig av den här datan. Kringla utvecklades som ett hjälpmedel för att just titta in vad som finns i KSAM-sök. Men den har faktiskt blivit en av Riksantikvarieämbetets mest använda söktjänster. Precis som KSAM-sök är en aggregator för Sveriges kulturarvsinstitutioner, så finns det en liknande aggregator för Europas kulturarvsinstitutioner, och det kallas Europeana. Jag tror många av er har hört talas om det. KSAM-sök är en av 31 aggregatorer till Europeana. Det är nämligen så att man som enskild institution kan man inte direkt kontakta Europeana och säga att hej, kan ni skörda våra data? Utan man måste gå via en aggregator. KSAM-sök levererade sin första data till Europeana redan 2010. Men redan 2008 när Europeana och KSAM-sök byggdes upp så hade vi ett tätt samarbete. Det som många av våra partners lyfter fram som en stor fördel med att vara med i KSAM-sök är det här nätverket som finns. För oavsett vilket museisystem eller vilket databas man använder så sitter man oftast med samma problem och samma utmaningar. Och genom att träffas en till två gånger om året så kan man diskutera de utmaningar som man står inför. Vi stödjer också så mycket vi kan och vi ser också till att skicka ut löpande information om relaterade ämnen kring KSAM-sök och även feedback från Europeana. Vilka är då användarna av KSAM-sök? Själva KSAM-sök och även UGC-hubben är de främsta användarna utvecklare. Men Kringla kan vi se att där är det en väldigt stor bredd på användare. Vi har dels inom sektorn, vi har många som jobbar på museer och arkiv som använder Kringla för att söka och använda materialet. Vi har konstnärer och kreatörer som använder sig av materialet. Allmänt intresserad som hembygdsforskare, men också folk som är ute efter att shoppa på nätet. Vi har fått många frågor om olika föremål och var man kan köpa dem och så.
Så det är väldigt roligt att de hittade Kringla. Kringla har cirka 850 unika besökare varje dag och de flesta hittar dit via sökmotorer. Och över 50% ser vi kommer från mobila enheter trots att tjänsten inte alls är anpassad för det i dagsläget. Hur gör man då för att koppla upp sig som institution mot KSAM-sökt? Egentligen är det ganska enkelt. Vi skriver bara avtal med stabila organisationer eller institutioner. Det vill säga vi tar inte emot material från tillfälliga projekt. Och detta är för att säkerställa att materialet ska finnas kvar på webben så länge som möjligt. Man måste också ha sin samling digital och man måste ha den online. Och inte bakom någon liksom betalvägg eller bakom liksom någon inloggning. Dessutom måste objekten ha en rättighetsmärkning. Det som är nästa steg är att man som institution får se till att det finns en sån här teknisk port som gör att KSAM-sök kan anropa och säga hej, vad finns det för data? Och också mappa sin egen datamodell till KSAM-söks datamodell. I dagsläget, om man som institution använder sig av någon av de större eller mer frekvent använda samlingsförvaltningssystemen här i Sverige, så finns redan den här tekniska lösningen på plats. Och man behöver alltså inte göra någonting när det gäller det tekniska. Nästa steg är att vi ömsesidigt skriver under ett avtal eller en överenskommelse. Och i detta avtal reglerar väldigt mycket att vi som Riksantikvarieämbetet står för den tekniska förvaltningen och ni som institution, det är ni som ansvarar för era data och ser till att de följer lagar och regler. Och så. Sen behöver ni också se till att ni har en löpande förvaltning av era digitala resurser. Se till att länkar inte bryts och gärna medverka aktivt i det nätverk som finns kring KSAM-sök och Europeana. Varför ska man då bli en del av KSAM-sök och Europeana? De samlingar som finns i KSAM-sök beskrivs på ett likartat sätt. Det är alltså den här harmoniseringen jag pratade om. Och det blir mycket lättare för en användare att jämföra och använda sig av datat. Era samlingar blir samsökningsbara. Det blir lättare att hitta. Data syns utanför er institutions egna hemsida och det innebär att det är fler användare som hittar, kanske användare som inte alls hade tänkt på att leta material på er hemsida som faktiskt kan hitta era data. Era data når ut till en bredare nationell och internationell publik. Materialet kan användas i olika sammanhang och i sammanhang som ni kanske inte alls har förväntat er. Till exempel i höstas så var det en väldigt stor del av materialet i KSAM-sök som användes i en digital installation på Fotografiska museet. Som var helt fantastisk att se och det var ingen av oss som hade kunnat ens föreställa oss att data till KSAM-sök skulle användas på det här sättet. Länkning mellan objekt tillför mervärde till ert material. Och de här länkarna, ni kan även som institution använda UGC-hubbens eget API för att kunna ta tillbaka det här materialet och kunna föra in det i era egna system. Vi här på Riksantikvarieämbetet och även Europeana ser till att marknadsföra materialet så mycket vi bara kan. Vi använder det flitigt. Vi förser er med statistik över användningen i Kringla och också det nätverket som jag pratade om tidigare. Att man kan söka stöd i det här nätverket och samverka. Ett nytt verktyg som vi lanserade bara för några veckor sedan för att hjälpa våra partners med det här med framförallt rättighetsmärkning av data är en liten dataportal där man som institution kan gå in och se, titta på sina data och se om det finns några som, om man har bilder som inte har någon licens. Om det är fotografier som man har angett är tagna innan ens fotografiet uppfanns. Eller om man har satt att objektet är skapat i framtiden. Och vad vi har förstått så många partners har svårt att få den här överblicken i sina egna system. Så därför har vi tagit fram det här lilla verktyget. Här är ett litet urval hur vi på Riksantikvarieämbetet använder data från KSAM-sök i vår egen marknadsföring. Och det här gör även Europeana väldigt flitigt.
Och här är gänget som arbetar med korsansök idag. Det är jag, Marcus som pratade förra veckan, vi har Larissa, Albin och sen har vi David som är vår chef på enheten för digital förmedling. Och om ni har några frågor så är ni jättevälkomna att kontakta oss på korsansok@ra.se där vi har ständig bevakning på mejlen som kommer in. Tack så mycket! Tack så mycket, Mia!